Hej hej och välkommen till Åsas julpysselstuga. Vad vi ska göra idag det är att vi ska tämja den här grodan. Det är kanske inte så väldigt juligt men det är väldigt pyssligt. Och det vi ska lära den är följande trick. Om man klickar på grodan så tar den ett skutt. Och om jag klickar på bladet som grodan sitter på så hoppar den iväg till nästa blad. Och om jag klickar på det bladet där grodan då hamnade så hoppar den tillbaka till ursprungsläget. Klickar jag någon annanstans i bilden så händer det ingenting. Vill du veta hur man gör det här? Häng med! Vi tar och börjar från början i PowerPoint 2010. Allra först vill jag ha bort de här fula textfälten så då bara väljer jag Layout och Tom. Så har jag ett tomt vitt blad. Och sen behöver jag skaffa mig en groda. Den hittar jag om jag väljer Infoga, Klippart och så söker jag efter groda. För att grodan ska gå och plocka bort från sitt blad så måste grodan vara i Windows Metafile-format. Så därför väljer jag att jag inte söker efter alla mediefiltyper utan jag söker bara efter det som kallas illustrationer. Och så klickar jag på sök. Och här har jag en groda som jag vet går bra att tämja så jag tar och klickar på den. Så tar den ett litet skutt rakt in på presentationen. Och sen kan jag ta och stänga klippartfönstret igen så ser vi grodan lite bättre. Och jag tror även jag ska ta och zooma upp grodan nu i början för man behöver se rätt bra vad man gör när man ska lösgöra den från sitt blad. Så där. Stor fin groda. Och nu gör jag så att jag högerklickar på grodan och så väljer jag gruppera, dela upp grupp. Det är nämligen så att den här grodan som är i Windows Metafile-format den består inte av en groda på ett blad utan den består av en hel massa olika former som är grupperade så att de håller ihop som en groda. Och det vill jag nu dela upp. Och när jag klickar där så talar PowerPoint om att det här är en importerad bild och att jag får konvertera den till ett ritobjekt. Ja, det vill jag. Och sen gör jag om samma sak igen. Högerklickar och gruppera, dela upp grupp. Och nu ser du att det har blivit massor av små ploppar här och det är, varenda sån här plopp är ett litet objekt som bygger upp grodan. Nu vill jag kunna plocka bort bladet så jag tar och klickar utanför så att jag avmarkerar. Och sen är det så här att det ligger alltid någon slags ram runt och den vill jag först plocka bort. Så jag klickar bara utanför på något tomt och så får jag en ram och så trycker jag delete på tangentbordet. Så, nu har jag gjort mig av med ramen. Sen håller jag kontroll nere och så klickar jag på de olika delarna i bladet. Så där. Nu tror jag att jag har hela bladet markerat. Jag provar att dra bort bladet från grodan en bit för att se om jag får med mig allt. Det funkade fint. Och nu vill jag att bladet ska vara en enhet igen för det blir lättare att hantera så. Så då högerklickar jag och så väljer jag gruppera, gruppera. Och nu har jag ett enda helt blad som jag kan flytta runt på. Och sen vill jag naturligtvis att grodan ska vara en enda enhet för att annars kommer det bli förfärligt svårt att tömja den. Så jag tar och markerar grodan genom att klicka och rita upp en ram runt den. Sådär. Och sen så högerklickar jag. Och så väljer jag att jag vill gruppera även den. Så, nu har jag en groda och jag har ett blad och de är lösgjorda från varandra. För att göra det lite enklare längre fram så skulle jag gärna vilja att grodan heter groda. Och då får man gå in här på fliken format och så välja markeringsfönster. Och så markerar jag grodan igen. Och då ser jag här att grodan heter just nu grupp 1052. Och det är ju ett ganska fånigt namn på en groda. Så jag klickar där och så döper jag om den till groda. Och så klickar jag på bladet och det heter grupp 1051. Så jag tar och markerar det och döper om det till blad 1. Men jag behöver två blad för grodan ska ju kunna hoppa från det ena till det andra. För att kopiera bladet så tar jag och klickar på det och sen trycker jag Ctrl-C på tangentbordet. Och så klickar jag utanför och så trycker jag Ctrl-V för att klistra in ännu ett blad. Och nu blev det ju lite lurigt här för nu heter även det bladet blad 1 så jag får ta och ändra här och döpa om det till blad 2. Sådär ja, nu är jag nöjd. Jag har två stycken blad och det enda jag behöver göra nu är att flytta runt bladen så att de hamnar där jag vill ha dem. Och så klickar jag och drar i hörnerna så att de blir lagom stora. Så någonting. Och sen så tar jag min lilla groda och gör den lagom stor för att få plats på ett blad. Så tycker jag den blir fin. Och så sätter jag den på första bladet. Sådär, groda, blad 1 och blad 2.
Då kan jag stänga den här rutan också så får jag bättre med plats. Nästa steg nu är att jag vill att grodan ska lära sig att hoppa. Och då tar jag och klickar på min groda så att den är markerad. Och så väljer jag fliken animeringar. Och här tar jag inte de här vanliga animeringarna utan jag tar istället här på lägg till animering. Och så väljer jag det som heter fler rörelsebanor. För rörelsebanor det är ritade linjer som någonting kan röra sig ut efter när det animeras. Och då får jag upp ett fönster med massor av olika förslag på rörelsebanor. Om jag klickar på en så kan jag se hur det ser ut om grodan rör sig på det viset. Och den rörelse som jag vill att min groda ska göra, den kallas för tår. Så jag väljer rörelsebanan tår. Och det är jättebra förutom att den hoppar åt fel håll. Så jag klickar OK. Och ser du att här ritades det nu upp en bana som är just den som grodan hoppar efter. Om jag nu vill att den ska hoppa uppåt istället för neråt så är det helt enkelt bara att jag tar på rotationshandtaget och så snurrar jag runt den här markeringen. Så. Jag ska se om jag kan lyckas få den rak. Och sen när jag har flyttat runt den så får jag även flytta upp den så att grodan hoppar därifrån där den är och inte börjar hoppa någon annanstans ifrån. Och sen kan jag förhandsgranska och se hur det ser ut. Den hoppar ganska fint men jag tycker att det är lite dumt att den hoppar baklänges. Så jag tar och väljer effektalternativ och så väljer jag omvänd banriktning. Så, nu hoppar grodan väldigt skuttigt och fint. Det finns mer jag kan göra här. Jag kan under effektalternativ också välja att jag vill redigera punkterna. Och då ser jag att jag får olika punkter på den här banan som jag kan dra i. Så då kan jag till exempel bestämma att grodan ska hoppa lite så här toppigt istället. Jag föser ihop där på punkterna också. Så. Och så kollar vi hur den hoppar nu. Snyggt hopp. Bra groda. Okej. Vill jag att den ska hoppa snabbare så ändrar jag här i varaktighet. Men den behöver inte vara så hemskt mycket snabbare. Lite snabbare kanske. Så. Fin groda. Men nu var det en sak till. Grodan ska ju inte bara hoppa helt på måfå eller hoppa när man trycker fram bildspelet som den nu, just nu är inställd för att göra. Utan grodan ska hoppa när jag klickar på grodan. Och då behöver jag ställa in en utlösare för den här animeringen. Och det gör jag här. Jag väljer utlösare vid klickning på groda. Och då är det alltså inställt så nu att den här grodan kommer att börja hoppa när jag klickar på grodan. Det är ju svårt att komma ihåg vad man har gjort här så därför brukar jag nu plocka upp rutan animering som jag hittar här. Och då ser jag väldigt tydligt att jag har utlösare, groda, utlöser animationen, tår på groda. Jag tar och avslutar redigeringen av banan också förresten. Så är det lite enklare att se. Då ska vi lägga på ytterligare en animering på grodan och det är att den ska hoppa mellan bladen. Så jag väljer igen, lägg till animering och jag väljer den här gången hittar jag en direkt här som heter båge. Det blir jättebra. Och när den har börjat att hoppa så ser jag att det blir helt åt fel håll. Så jag får ta den här banan och så flytta bort den och snurra runt den. Och kanske dra ut den lite och anpassa den så att den blir vettig för min groda. Och om jag vill att den ska hoppa lite högre så går jag in och väljer att jag vill redigera punkterna. Och så drar jag upp så att det blir ett rejält litet skutt här. Det är en glad groda detta så den vill skutta högt och glatt. Och när jag har gjort detta så kan jag testa hur min animering ser ut på förhandsgranska. Glad, hoppig groda. Men har du märkt en sak? Stackars grodan hamnade bakom bladet. Och det beror på att jag klistrade in det här bladet efteråt. Så att för att få bladet att hamna bakom grodan så högerklickar jag på det och väljer placera längst bak. Så här är det hela tiden när man håller på att man upptäcker små missar och sen så behöver man rätta till dem. Jag kollar igen. Grodan hoppar fint. Grodan skulle behöva hamna lite längre fram tycker jag. Så jag tar och markerar banan och väljer redigera punkter och så drar jag fram den punkten en bit. Och sen så kollar jag hur det ser ut nu då. Bra! Exakt så vill jag att den ska hoppa. Jag går in och avslutar punktredigeringen. Och så är det ju då så att grodan ska hoppa när man klickar på bladet. Så att jag får se till att markera den här animeringen
Nu ser jag här i animeringsfönstret att det är rätt animering som är markerad. Och så får jag välja utlösare vid klickning på blad 1. Så. Nu är även denna animeringen tämjd. Och det enda jag har kvar att göra nu det är att lägga till ytterligare en animering som tar grodan tillbaka till första bladet igen. Kommer du ihåg hur jag gjorde nu? Jag tar och ser till att grodan är markerad och sen så väljer jag lägg till animering, båge. Och när vi har fått förhandsgranskningen så kan jag sen ta och flytta på den här animeringsbanan dit jag vill ha den. Jag kan rotera den med rotationshandtaget. Och jag kan dra ut den så att den tar grodan just dit där jag vill att grodan ska vara. Så där någonting. Och sen så vill jag ju naturligtvis också vända banriktningen. För den ska ju inte hoppa två gånger till det bladet utan den ska ju hoppa åt andra hållet. Omvänd banriktning. Så ska den hoppa. Duktig groda. Och sen så vill jag ha en utlösare även på den animeringen. Och då tar jag och ser till att det är den animeringen som är markerad. Och så väljer jag att utlösaren ska vara klickning på blad 2. Nu är hela animeringssekvensen klar och jag kan se den här i animeringsfönstret så att jag vet vad det är som händer. Utlösare groda kommer att starta tåranimeringen av grodan, alltså den här. Utlösare blad 1 kommer att starta den första bågen, alltså den toppiga bågen här. Och utlösare blad 2 kommer att starta denna animeringen där grodan hoppar tillbaka. Groda färdig uppfostrad. Nu ska vi bara uppfostra själva PowerPoint-bildspelet också. Och då är det så här att nu vill jag se till att det inte ska hända någonting när man klickar på andra ställen i bildspelet. Utan det ska vara just när man klickar på grodan eller bladen som det får lov att hända något. Och då använder jag en inställning som finns under bildspel och konfigurera bildspel. Och där väljer jag att det här bildspelet ska fungera som en informationskiosk. Och den inställningen gör att den stänger liksom av alla andra klickmöjligheter förutom de som jag har tillåtit. Jag klickar OK. Och just nu är det då så att om man kör igång det här PowerPoint-bildspelet så går det bara att klicka på grodan och bladen. Klickar jag någon annanstans så händer absolut ingenting. Men jag vill ju att man ska kunna stänga av bildspelet också. Så nu får jag ta och sätta in en avsluta-knapp. Så då går jag till infoga och så tar jag helt enkelt att ta en figur. Jag tror jag gör en liten avslutningsknapp här. Jag ritar upp en liten knapp som man ska kunna stänga av med. Och jag vill ha den röd så jag tar och när den är markerad så tar jag och växlar över till fliken format. Och så tar jag och väljer något snyggt format här. Den till exempel. Och om jag vill så kan jag även högerklicka och välja lägg till text eller redigera text. Jag får göra den texten lite mindre så då markerar jag den och så för jag muspekaren snett upp över så kan jag göra den lite mindre. Så, nu fick hela texten plats. Och för att det här nu ska bli en avsluta-knapp så markerar jag knappen och sen så går jag till fliken infoga faktiskt. För nu vill jag infoga en åtgärd. Och en åtgärd det är att jag talar om vad som ska hända när man klickar på någonting. Inte just en animering utan andra saker som kan hända. Så jag ser till att knappen är markerad och så väljer jag åtgärd och så väljer jag hyperlänka till avsluta bildspel. Och jag ser till att jag är på fliken vid musklickning men den kommer man till automatiskt. Så jag tar alltså vid musklickning hyperlänka till avsluta bildspel. Okej, nu är detta en avstängningsknapp. Och till sist vill jag bara ha lite vatten för grodan att hoppa i. Och det tar jag och lägger till på fliken design. Och där tar jag och väljer bakgrundsformat, formatera bakgrund och att jag vill ha in en bild eller strukturfyllning. Och sen väljer jag att jag vill infoga från en fil. Och här har jag lite olika sjöar så det är bara att välja en sjö jag gillar. Jag tror jag tar den och så infogar jag den och stänger. Sådär. Grodan är helt klar och grodan kan nu hoppa. Ska vi se när den gör det? Klick på grodan. Skutt. Klick på bladet. Hopp till andra bladet. Klick på andra bladet. Hopp tillbaka. Och stäng. Stänger av bildspelet. Visst var det kul? Och det kan ju vara bra att veta att det här går att bygga ut precis hur mycket som helst.
Här har vi samma groda men i en ny situation. Och om vi tar och tittar på animeringar och rutan animering så ser du att här har grodan en animering som gör att den studsar först på nyckelpigan och sen så ska den hoppa upp och sätta sig på hatten på den här kocken. Och om du tittar här på utlösaren så ligger det ytterligare en animering här. Och det är så att om man klickar på blad 1 som utlösare så kommer grodan att börja hoppa. Men då kommer även någonting att hända med picture 3 och det är nyckelpigan. Och den har en egen liten animering som ska starta efter att grodan har börjat hoppa. Och det är inställt med det som heter tidsinställning. Där den är inställd för att starta med föregående, det vill säga den startar med grodan. Men den ska vänta 0,8 sekunder innan den gör det den ska. Och vad den gör, det ska du alldeles strax få se. Och den startar också som effekt vid klickning på blad 1. Så här kan jag också klicka upp och liksom få se exakt vad jag har för inställningar i min animering. Då ska vi se vad den här nyckelpigan och grodan har för sig. Jag tar och klickar på blad 1, för det var ju det som var utlösaren. Och grodan hoppar och den puttar ner nyckelpigan i vattnet och sen sätter den sig på kockmössan. Haha, rätt åt bägge två. God jul! Och hörru du, ska du köra Adobe Connect i jul så glöm inte headset med USB.